Jonas Ek är sedan 2013 utgivningschef vid Verbum bok- och medieförlag. Jonas har tidigare arbetat som stiftsteolog och domkyrkoteolog här i Göteborg och också komminister i Örgryte församling. Jonas Ek är född 1970 i Göteborg och han bor fortfarande i Göteborg men veckopendlar till Stockholm. Han prästvigdes 1997 i Göteborg. År 2001 disputerade Jonas vid universitetet i Lund inom religionspsykologi med en avhandling om svenska pilgrimer till Tessé. Varsågoda! Nej, det var tråkigt. Jag tänker att innan jag... Nej, men nu hör ni mig. Nu hör jag mig själv i alla fall. Hej Jonas! Hej! Ditt bibelord som du har valt är "Och jag är med er alla dagar till tidens slut". Vad fick dig att välja det bibelordet? Det är det som ni också har kunnat läsa på webben. Det är ett bibelord som följer mig väldigt mycket i mitt liv som kristen och i mitt liv som präst. Det är ett bibelord som vi läser på varje dop. Men också ett bibelord som vi läser på varje konfirmationsgudstjänst som en otroligt stark bild för hur dop och konfirmation hör samman. Och för mig har det präglat oerhört mycket av min förståelse av kristen tro och vad kyrkans uppgift är att döpa och att undervisa. Så att jag påminns väldigt mycket i mitt liv som präst utav det där bibelordet. Och sen så är det för mig det där sista raden i Matteus evangeliet om Guds eviga löfte från dopet om en evig närvaro i våra liv också när det inte känns så. Det är för mig essensen av det kristna evangeliet. Nu står du här som biskopskandidat. Hur ser du på din kallelse som biskopskandidat? Vilka känslor har du inför denna nya uppgift? Hur känns det alltså? Nej, men har man som jag, om man som jag har vikt sitt liv till kyrkan, bokstavligt talat, så är det naturligt för mig att stå till förfogande. Och jag gör det med stor glädje och med lika stor ödmjukhet och viss förskräckelse. Men för mig är det självklart att stå till förfogande när kyrkan kallar, om man inte har väldigt goda skäl att säga nej. Och jag ser inga sådana skäl i detta fallet. I kyrkoordningen står att man som biskop ska förkunna evangelium i ord och handling. Om du ser till dessa två begrepp, i vilket av dem har du dina främsta styrkor? Som vi vet, vi som är intresserade av kommunikation, så är det svårt att separera ord och handling. Inte minst i barnuppfostran. Barnen gör som vi gör och inte som vi säger. Ord och handling, det är naturligtvis en enhet. Men det är klart att jag är en ordets människa. Jag jobbar med ord på Verbum. Verbum betyder ord på latin. Men som präst är jag också det gudomliga ordets tjänare. Jag är en ordets människa som älskar ord och älskar att formulera mig i alla sammanhang. Det betyder inte att jag inte kan lyssna. Hörde du det? Jag hörde det. Men det är klart att ord, jag gillar ord, men jag tror att det är svårt att hålla det isär från handling, för då blir det inget bra. Du har ju, som vi redan har hört på presentationen, jobbat på olika sätt med teologi. Vilka frågor skulle du säga är de brännande teologiska frågorna idag? För mig är den brännande teologiska frågan, det är undervisningsfrågan. Hur vi kan rusta människor att hitta ett språk för sin tro. Och jag tror att den frågan rör internt i kyrkan att vi höjer den teologiska medvetenheten och kunskapen och fördjupningen i kyrkan, men också utanför kyrkan, så att människor som bär på den andliga längtan som jag tror många gör, men ändå har en grund erfarenhet eller förståelse av kristen tro, att de i sina frågor, i sin längtan kan känna igen något i det som är kyrkans tro. Så att jag tror att undervisning, alltså kateketiken som teologisk fråga, är en jättestor fråga. Och i den ligger ju kulturanalys och homiletik och bibelutläggning. Och det kommer många frågor som följdfrågor på den. Hur tänker du om den teologiska halten i Svenska kyrkan idag? Vilken roll bör teologin ha i kyrkan? Nej, men det som jag säger, att jag tycker att vi behöver rustas internt för att kunna kommunicera externt. Så jag tycker att teologin i kyrkan... Jag hade ju förmånen att jobba här med Teologiskt forum några år, som var ett projekt att försöka höja det teologiska samtals,
tonen lite grann i Göteborgs stift. Jag tyckte det var fantastiska år och jag tyckte det var lyckosamt. Jag beklagar att vi inte kunde fortsätta den satsningen, och jag skulle vilja att vi hade ännu mer sådana satsningar, till exempel nära universitetet och jobba med doktorander eller kanske bättre postdoktorander. Jag skulle gärna vilja höja det teologiska snäppet lite grann i vår kyrka. Jag tror att ett stort stift som Göteborg har den möjligheten också. Du är ju från Göteborgs stift och känner det väl och vet att här finns många olika teologiska inriktningar. Vad tror du om din egen möjlighet att hålla samman alla de här olika teologiska inriktningarna utan att ge upp en egen teologisk profil? Nej, och det är ju naturligtvis, för läser man vidare i kyrkoordningen, så står ju också det som en av biskopens viktiga funktioner. Det är ju enheten, att peka på enheten i evangeliet men också hålla samman kyrkans enhet. Och det ser jag som en otroligt viktig uppgift, inte minst i Göteborg. Jag har ju en god kännedom om Göteborgs stift, hela stiftet i stort sett. Samtidigt som jag har den goda kännedomen har jag fortsatt en stor kärlek till Göteborgs stift. Och det tror jag är en bra start. Jag ser rikedomen av traditioner i Göteborg som en riktig gåva. Jag ser det som en rikedom. Och jag tror att den ingången måste man ha. Och kan vi då i vår kommunikation, i vår teologiska samtal hitta de här sakerna som vi enas kring. Till exempel Matteus 28 om Guds löfte om den eviga närvaron i våra dop. Om vi kan hitta de där gemensamma visionerna så tror jag att vi kan bäras av dem tillsammans. Och då tror jag att vi kan hålla samman och samtidigt behålla vår särprofil. Hur ser du på diakonatets ställning i Svenska kyrkan? Det här är ju något som Göteborgs stift har jobbat mycket med. Absolut, och diakonin är kanske en av de delarna i kyrkans grunduppgift som har genomgått de största förändringarna sedan när jag var barn. Jag minns diakonissorna som de var på min tid, som gjorde ett fantastiskt jobb, men det var ganska långt ifrån den diakoni vi ser idag. Kyrkans roll i välfärdssamhället är ju en jätteutmaning. Och jag vet ju att Göteborgs stift ligger långt framme. Bland annat tillsammans med Värbro gjorde vi ett projekt om de som försörjer sig på tiggeri, som ju är en sån här samhällsfråga som berör alla stiftets pastorat och församlingar, tror jag, och någonting som var otänkbart när jag var barn. Det finns ju många välfärdsprojekt i Göteborgs stift, men framförallt så finns det ju också diakoner lokalt som bär omtänksamheten och barmhärtighetens tecken och kallelse ut där de är satta att vara kyrka. Och det är ju en otrolig utmaning och en otrolig förändring som vårt samhälle har gått igenom. Och där har vi på olika sätt försökt jobba. Jag har varit med och starta Se medmänniskan, som är en årlig konferens för diakoni och diakonins frågor. Där vi försöker lyfta de frågorna, men vi försöker också lyfta de medarbetarna som är bärare av de frågorna lokalt, för det är ett tungt jobb. Så diakonin är otroligt högt prioriterad och den är i en väldigt snabb utveckling just nu. I år är det ju 500-årsjubileet av reformationen. Vilken roll spelar Luther för din egen teologi? Martin Luther. Jag undrade vem vi tar. Jag var ju nämligen här i domkyrkan på Luthers ungar häromdagen på den här musikalen. Jag tänkte kanske på någon av barnen. Nej, Martin Luther spelar en stor roll i min teologi, inte minst tack vare förre biskopen Carl Axel Aurelius bidrag, ett stort bidrag med att han talade mycket om Luther under sin tid här, som fick mig och jag tror många med mig att förstå och uppskatta Luther väldigt mycket. Det här året har ju präglat, som du säger, väldigt mycket av Luther, och för mig var ju teologin i all ära, men för mig var ju reformationen i mångt och mycket ett pedagogiskt projekt där man ställde frågan, hur kan vi tala om Gud och kristen tro och kyrka i vår tid, på vår tids människors språk. Och den ansatsen bär jag med mig som en luthersk ansats, och den ansatsen bär jag med mig in i varje dopsamtal, konfirmandgrupp, vigselsamtal och sorgehus. Vilken är din senast lästa teologiska bok? Och eftersom det är du som står här så får du inte välja en verbumbok. Finns det andra förlag? Min senast lästa teologiska bok som inte är en verbumbok. Jag tror att det då kanske är,
Om det kan vara, jag läste, det var nog Gustav Aulén-biografin som Jonas Jonsson skrev. Går den som teologisk bok? Den är godkänd. Ja. Jag säger inte vilket förlag. Och jag minns inte. Det gör jag. Jonas, åsikterna om vad ett bra ledarskap är varierar ju förstås från person till person. Men det som kännetecknar en ledare är ju ändå ett stort mått av ansvar. Hur skulle du vilja beskriva ditt ledarskap? Det är ju alltid vanskligt att beskriva sig själv i situationer där någon annan kanske har en helt annan bild av en. Jag tar min egen bild. Jag uppfattar mig själv som en entusiastisk person som jag tror har ganska lätt att smitta människor med en entusiasm. Jag tror att jag kan vara inspirerande. Vidare hoppas jag att jag är tydlig. Att jag är tydlig i det som är vår gemensamma uppgift. Att jag kan tydligt peka på att hit tror jag att vi ska och vi kan tillsammans hitta den där visionen. Jag tror att jag kan vara tydlig i det. Sen vet jag mig vara väldigt bemyndigande i utförandet. Att jag har inga problem att delegera. Jag är idag omgiven av fantastiska medarbetare och har en otroligt stor tilltro till deras sätt att lösa uppgiften. Om du blir biskop, hur tillgänglig kommer du att vara för församlingarna? Det får man väl tala med sin presssekreterare om, hur tillgänglig man kan vara. Men jag hoppas naturligtvis att kunna vara väldigt tillgänglig. Sen inser jag att det finns en realitet i det och vi lever i ett samhälle idag med de sociala medierna och det trycket som det har inneburit på offentliga personer. Så man får väl vara nykter i det och göra en avvägning, men jag hoppas, min ambition är att vara väldigt tillgänglig. Många församlingar erfar idag allt fler utträden och vikande dopsiffror. Vilken vision har du för att vända denna utveckling? Här tror jag det gäller att hålla två bollar eller kanske fler, men flera tankar i huvudet samtidigt. Allt för länge har vi i Svenska kyrkan, tror jag, negligerat det här problemet och sagt att vi är fortfarande 6 miljoner medlemmar och det är jättebra. Vi ska inte prata om utträden, vi ska prata om de som är kvar. Det är sant. Men det vore ju dumt att inte också se de problem som Svenska kyrkan har. De enorma problem vi har, bland annat med utträden. Vi måste kunna hålla de tankarna i huvudet samtidigt och vara otroligt glada över de 6,2 miljoner som är kvar och som vill vara kvar och som vill vara kyrka och som där många går och röstar i kyrkval. Tack för det. Men också ta på allvar att det var 20 000 som gick ut Svenska kyrkan i september. Vad beror det på? Och vad tänker du då? Jag tror att det handlar väldigt mycket om att vi ska göra det som kyrkan är satt att göra. Man ser hur ett förfluget ord på Twitter kan, vad det kan få för konsekvenser eller en ganska misslyckad egocentrisk statusuppdatering på Facebook. Det är inte det som är kyrkan, utan kyrkan är någonting helt annat. Det kan man läsa i kyrkordningen. Där står det om fyra stycken huvuduppgifter. Ingen handlar om att vi ska kasta saker på varandra på sociala medier, utan handlar om helt andra saker. Vi kan börja där, jag tror vi kommer långt. Vilken är den viktigaste jämställdhetsfrågan i kyrkan idag? Den viktigaste jämställdhetsfrågan i Svenska kyrkan idag? Ja, jag har suttit nu och slutfört ett projekt tillsammans med Härnösands stift bland annat i ett nätverk som heter Konfirmand Kvalitet. Där ser man den otroliga överrepresentationen med flickor som är konfirmander, som är unga ledare och som är nöjda med sin konfirmandtid. Det är inte ett mönster som är helt skilt från det som är i skolan. Killarna har svårare att hitta till konfirmandverksamheten. Killarna är i lägre grad nöjda med sin konfirmandtid. Killarna blir i lägre utsträckning unga ledare. Jag tror vi ser det också i andra åldersgrupper i vår kyrka. Vad tar männen vägen? Det tycker jag är en viktig jämställdhetsfråga i Svenska kyrkan. Och då följer frågan, hur vill du att samarbetet med Svenska kyrkans unga och andra ungdomsrörelser i stiftet ska fungera under din tid som biskop? Jag hoppas att de ska fungera väl. Det här har jag sagt tidigare och jag säger det igen. Att jag tror att Svenska kyrkan som är en så stor organisation behöver en vital ungdomsrörelse. Men ska Svenska kyrkans unga bli den vitala ungdomsrörelsen, då tycker jag att de skulle sätta som prio ett att verkligen organisera alla de ungdomar som redan finns i kyrkan. Och det är konfirmander och unga ledare. Det skulle vara prio ett för Svenska kyrkans unga. Att organisera alla konfirmander, alla unga ledare.
Och under sin tid som konfirmand och unga ledare skulle de få ett så bra erbjudande i form av en medlemstidning eller i form av skidresor eller läger till Tessé eller vad det nu är, så att när man sen slutar som ung ledare att man ändå väljer att vara kvar. Om man sätter det överst så tror jag att Svenska kyrkans unga skulle bli en otroligt mycket mer vital ungdomsrörelse som vår kyrka verkligen behöver. Vid Göteborgs stiftskansli har all personal utbildats i HBTQ-frågor. Stiftet ligger väl i framkant när det gäller arbetet med HBTQ-personers rättigheter. Om du blir biskop, hur vill du som ledare arbeta med dessa frågor? För mig är det så självklart att kyrkan är en del av det som är samhällets stora utmaningar. Och att vi är en stark röst i HBTQ-frågor är för mig också en självklarhet. Inte minst när man ser hur utvecklingen ser ut i delar av Europa. Ofta lever vi ju i en bubbla där det är, vi tror att svenska mått och svenska standards är det som gäller. Så är det ju inte. Jag tror att vårt HBTQ-arbete här hemma är otroligt viktigt. Inte minst också som signal för alla de på ganska nära håll i Europa som lever under helt andra förhållanden. Kommer du att präst och diakon viga de som lever i samkönade äktenskap eller relationer? Om man prästviger eller diakonviger någon är ju en del av en väldigt mycket större bild än just hur man lever i sina relationer. Men givet att, så att säga, personen i övrigt är antagen och lämplig genom det rigorösa och välfungerande antagningssystem vi har, så är det självklart så, ja. Om vi byter spår lite grann så vill jag fråga hur du ser på religionsdialog för Svenska kyrkans del. Jag ser det som en naturlig del av att vara kyrka, att man samtalar med det omgivande samhället. Jag ser det också som ett särskilt ansvar för Svenska kyrkan som är ett majoritetssamfund i vårt samhälle, att vi tar ett särskilt ansvar för det samtalet här i vår stad och vårt stift. Vi ligger ju långt fram. Tack vare det interreligiösa rådet till exempel, och vi har ju gjort mycket, inte minst här i domkyrkan har vi ju haft saker kring 11 september och vi har haft fotboll för fred och vi har ju legat långt fram. Och nu har jag ju varit borta från stan några år operativt, så jag vet inte riktigt hur arbetet flyter nu, men min bild är att Göteborg är en stad som ligger långt fram i det interreligiösa arbetet och samtalet. Och det ska vi komma ihåg, att det arbetet började ju som ett resultat av den fruktansvärda diskoteksbranden på Backaplan. Att det var i en pastoral situation, i en krissituation som samtalet någonstans uppstod och som sen kunde kanaliseras vidare och struktureras i det interreligiösa rådet. Och så tror jag att det är, att lokalt så pågår de här samtalen överallt i våra församlingar. Och det samtalet kan leda till större och mer strukturerade former. Tänker du att det här betoningen på religionsdialog, står det på något sätt i strid med missionsbefallning i Matteus evangeliet, nämligen att gå ut och göra alla folk till lärjungar? Nej, jag ser inte den motsättningen. Det har man ju gjort historiskt och man kan ju verkligen skruva både Matteus 28 och även begreppet religionsdialog så att de står i motsats till varandra. Jag tillhör dem som blir mer och mer övertygad om att kyrkoordningen bör skrivas om. Och jag tror nämligen så här att kyrkan har inte fyra grundläggande uppgifter, utan jag tror att kyrkan har tre grundläggande uppgifter. Jag skulle vilja säga så här att mission, eftersom vi talar om missionsbegreppet, det är ingen uppgift för kyrkan, utan mission är kyrkans identitet. Kyrkan är mission. Det är vårt enda ärende. Det är att berätta om tron på Jesus, tron att Jesus är Herre. Det är kyrkans mission. Och den missionen, det ärendet, tar sig tre uttryck. Att fira gudstjänst, att bedriva undervisning och att utöva diakoni. Så kyrkan är mission med tre uppgifter. Och ser man det så finns det, tycker jag, ingen motsättning. Utan vi är mission, vi talar om att Jesus är Herre. Vi gör det genom gudstjänst, undervisning och diakoni. Och vi gör det i samtal, respektfullt samtal, där vi är trogna vårt eget centrum i mötet med andra. På relationen till andra kyrkor och samfund, spelar det någon roll vilken kristen kyrka man tillhör, eller borde alla egentligen tillhöra Svenska kyrkan i Sverige?
Ja, inte mig emot kan jag säga. Jag hade inte haft något problem med det, men kanske skulle få problem. Nej, men Torgny var ju inne på det tidigare, att jag har skrivit en doktorsavhandling om ungdomar som besöker Tessé. Tessé är ju känt för sitt ekumeniska arbete. Det kallas till och med för en liknelse för gemenskap. Tessé är en plats där man kommer för att be och där man kommer från sina olika traditioner. En enorm rikedom, såklart. Jag ser, precis som jag ser de olika traditionerna inom stiftet som en rikedom, så ser jag de olika kyrkorna som en rikedom. Men jag tror också det är viktigt att vi vårdar vårt svenskkyrkliga och vårt evangelisk-lutherska arv. Och inte minst ser vi ju det i prästrekryteringsfrågor idag. Att det kommer väldigt många från andra samfund. Och då kan det vara viktigt att i de mötena också verkligen, till exempel erbjuder de en ordentlig kurs, Svenska kyrkans grundkurs på Helsjöns folkhögskola till exempel. Det är väl ett utmärkt sätt att socialisera människor in i vår kyrka. Därför att jag tror att vi har problem på många håll, därför många församlingar är inte rekryterande miljöer som det var förr. Förr hade vi församlingar som rekryterande miljöer. Där prästen sa till någon, ska inte du bli präst? Ska inte du åka och läsa teologi? De mötesplatserna, de rekryterande miljöerna har vi inte riktigt. Därför är det viktigt att vi som stift och som nationell kyrka också tar ansvar för att fostra in de som vill jobba i kyrkan eller vill göra tjänst i kyrkan i vårt arv och i vår teologi och tro. Apropå detta, du pratade förut om Svenska kyrkan som majoritetsreligion i Sverige. Men en konsekvens av det här mångreligiösa samhället som växer fram, det är ju att kyrkotillhörighet eller all slags religionstillhörighet blir mer ett val än en självklarhet. Och det får ju särskilda konsekvenser för Svenska kyrkans roll som folkkyrka. Hur tänker du om folkkyrkan i framtiden i ett mångreligiöst Sverige och mångreligiöst Göteborg? Folkkyrkan är ju ett begrepp som är hatat och älskat och omdebatterat och omstöpt och sådär. Jag tillhör ju dem som fortfarande tycker om begreppet och tror att det har någonting att säga i vår tid. Men jag tror också att vi måste skruva på det eller fundera kring det. För mig är folkkyrkobegreppet viktigt därför att det säger någonting om att evangeliet rör alla. Evangeliet är inte exklusivt för några få, utan evangeliet rör alla. Att alla har rätt att höra evangelium, det tycker jag är en viktig sak i folkkyrkobegreppet. En annan sak, det är att alla ska kunna känna igen sig i kyrkan. Det ska inte heller vara en så hög tröskel in i kyrkan att jag inte känner igen mig, mitt liv eller min tro. Så att den evangeliskt motiverade folkkyrkan, att alla ska höra att Jesus är Herre, det är viktigt för mig. Och det andra är det pedagogiska folkkyrkan, att alla ska kunna känna igen sig i vår kyrka. Det är för mig viktiga. Sen exakt hur gränserna ser ut och hur det ser ut i den här socknen och sådär, det är ju naturligtvis gamla frågor som jag inte är säker på att vi behöver ta med oss vidare. Men finns det något konkret som du vill göra för att Svenska kyrkan ska bli synlig just som folkkyrka om du blev biskop? Ja, men jag tror att vi sitter ju också i en kyrka där helt andra krafter inför valet så att vi ska ta över Svenska kyrkan. Där betoningen kanske var på svenska snarare än på kyrkan. Och det är klart att kyrkan ska vara kyrka. Och som kyrka är kyrkan en folkkyrka. Alltså, det finns ju så många bilder för kyrkan i Bibeln, men en av de bilderna som är viktigast för mig, det är kyrkan som ett folk. Kyrkan som ett gudsfolk. Ett folk som är från dopet är på vandring ut i livet. Och det är också en folkkyrka för mig. Vi är ett folk på vandring. Välkommen att gå med. Tack. Vi byter ämne lite grann. En viktig uppgift för en biskop är ju att ha goda relationer till media. Inte sällan är det just biskopens röst som efterfrågas av media. Hur ser du på Svenska kyrkans roll som opinionsbildare? Hur ser du på din egen roll som opinionsbildare i rollen som biskop? Jag är ju intresserad av media och inte helt ovan vid media. Och media är ju en kanal som är viktig att använda och att spela gentemot och tillsammans med. Jag har varit med och drivit opinion i ganska många frågor, internt i kyrkan men också externt på
i andra tidningar. Jag tycker det är roligt att skriva och jag tycker det är viktigt att bedriva opinion. Och jag tycker att där, jag tror att det är viktigt att vi som kyrka blir mer proaktiva gentemot media. Vi blir väldigt ofta reaktiva i det att media kommer och knackar på när något har gått fel. Det blir väldigt sällan bra. Det är hemskt mycket bättre om vi kan jobba med media också när vi har någonting bra att berätta. Det är inte alltid media är så intresserade då. Men vi kan jobba på det kontinuerligt och målmedvetet, tror jag. Så att vi bygger upp goda relationer. Så att man kan läsa om kyrkan, man kan höra om kyrkan, man kan se reportage från kyrkan. Inte bara när det har gått fel, utan också när vi har någonting bra att berätta. Det var Svenska kyrkan. Om du tar din egen roll då, hur tänker du kring din roll som opinionsbildare? Nej, men jag tror att... Kommer du vara proaktiv? Ja, det är min ambition. Det är min ambition. Absolut. Och där ser man ju många av biskoparna som är duktiga på det. Och det är min ambition att gå i deras efterföljd och försöka hitta saker att skriva om, att försöka hitta frågor att lyfta. Och jag menar, sitter man som vi gör i Göteborg med ett så stort stiftskansli med så otroligt mycket kompetens, så klart att har man ett välfärdsprojekt, så klart att det finns jättemycket välfärdsfrågor man kan lyfta. Har man ett ungdomsprojekt så finns det massa ungdomsfrågor att lyfta och så vidare och så vidare. Det finns ju jättemycket att jobba medvetet med ett sånt kansli till exempel. Eller med lokala förmågor som sitter och ser och kan saker lokalt. Ett sätt att jobba aktivt är ju som många av, om du blir biskop, dina kollegor, andra biskopar kommer att göra. Det vill säga befinna sig på sociala medier och se det som en bra plattform. Hur kommer du som biskop att förhålla dig till sociala medier? Ens förhållande till sociala medier, det är nästan en existentiell fråga i våra tider, känner ni? Ja, det passar väldigt bra här. Nej, men det är naturligtvis någonting vi får tala om detta blir aktuellt tillsammans med... Man har ju kommunikatörer som kan hjälpa och rådfråga en. Det är väl inte otänkbart att den... Sociala medier är en viktig plattform, men jag är inte säker på att den är så viktig som vissa tror. Jag är inte säker på att det är otroligt viktigt att veta exakt vad biskopen gör tisdag förmiddag. Jag är inte säker på det. Men är det bedöms det som viktigt så får vi prata om det. Det beror på vad han gör. Ja. Vilka är de största samhällsutmaningarna just nu och hur bör Svenska kyrkan möta dem? Integrationsfrågan är naturligtvis en otrolig samhällsfråga för oss här i Sverige och för Europa. Miljöfrågan är ytterligare en sån där ödesfråga. Samtalsklimatfrågan, alltså... Det ligger ju i, inte minst integrationsfrågan. Den enorma polarisering vi ser i vårt samhälle, det är med den brustna medelvägen. Alltså, det finns en väg och den är tom, därför folk ligger i varsitt dike och skriker på varandra eller twittrar om varandra. Det är naturligtvis ett samhällsproblem. Det finns ju mängder. Hur ska vi klara välfärden? Hur ska vi klara barnens skola? Och så? Det finns ju enormt stora frågor. Men om man tar integration, miljö och polariseringen eller samtalsklimatet, i de här, så är jag övertygad om att Svenska kyrkan har roller att spela i alla de här frågorna. Det ser vi ju redan. Hur kyrkan är en del av integrationsprojekten. Hur kyrkan och miljövärnet är en del utav miljöarbetet. Men också hur kyrkan bjuder in till samtal och försöker bjuda människor upp från diken upp på det som är vägen. Hodos. Det var det första ordet för de kristna i apostlagärningarna. Inte de som ligger i varsitt dik, utan de som går på vägen. Det är vi är ju vägens folk. Så att jag tror att kyrkan har en roll att spela i alla de här stora samhällsfrågorna. Och det tror jag vi gör redan. Vilket är det viktiga att öka kyrkans engagemang i samhället eller samhällets i kyrkan? Ja, hade vi pass som svarsalternativ? Nej, men jag tror att... vad var frågan? Är det viktigt att öka kyrkans engagemang i samhället? Att kyrkan har något viktigt att göra i samhället? Eller är det så att samhällets engagemang i kyrkan ska ökas? Ja, jag ser båda som väldigt önskvärda. Men jag tycker ju ibland, om jag ska vara kritisk, att kyrkan är felvänd. Det kan jag tycka. Jag tycker ibland att kyrkan är vänd åt fel håll, debatterandes fel saker, upptagen med fel frågor. Det tycker jag.
Jag skulle önska mig en kyrka som är rättvänd. Och för mig, när vi talar organisation så talar vi ibland top-down-organisationer som koncernen eller bottom-up, alltså folkrörelse. Jag tror på en kyrka som är inifrån och ut. En kyrka som är från altaret, från sakramentet, ut i världen. Det vore en rättvänd kyrka för mig. En kyrka som går ut i världen med dopet och mässan i ryggen. Samling och sändning, det vore en rättvänd kyrka. Men det är klart att det är oerhört viktigt att samhället också kommer in i kyrkan och befriar oss från oss själva. För det är ju så att vi blir väldigt lätt väldigt självupptagna. Ja, vi behöver inte säga, vi behöver inte exemplifiera, vi vet det. Tänk vad viktigt att vi får ett flöde in utifrån i kyrkan. En sista fråga. I en artikel från Svenska Dagbladet i september så kallar kulturjournalisten och litteraturvetaren Josefin Holmström Svenska kyrkan för bröllopsmaskinen och frågar om det inte längre handlar om Gud och tro i kyrkan utan att den istället, jag citerar, förvandlats till en fritidsgård och bröllopsfabrik för traditionsvurmarna. Vad ska man göra åt det? Antingen i sak eller vad beträffar bilden av kyrkan som en bröllopsmaskin? Jag tror att hon sätter fingret på någonting som är viktigt och någonting som är väldigt rejält. Vi pratade tidigare om vikten om att ha olika bilder i huvudet. Jag tror att detta är också ett sånt fall, att vi måste ha olika bollar i huvudet. De allra flesta bröllop till exempel, de allra flesta dop, de allra flesta begravningar och konfirmationer är fantastiska högtider och de är viktiga mötesplatser mellan Gud och människa och där evangelium kan räckas in i en konkret livssituation. Väldigt ofta fungerar det väldigt bra. Sen finns det också exempel på när kyrkan blir förytligad, där ett bröllop blir en maskinell företeelse eller ett konfirmationsläge blir en fritidsgård i största allmänhet. Jag är övertygad om att båda bilderna är sanna. Men jag vet också att i varje möte där det är ett genuint möte, ett professionellt möte om man får använda det ordet, så kommer ju ringarna på vattnet där man säger så här, så var inte alls mitt bröllop, så var inte alls min sons konfirmation, min dotters dop var helt annorlunda och de berättelserna finns ju också. Tack Jonas för många svar på många frågor på kort tid. Nu lämnar jag över till Torgny. Tack så mycket Jonas.